Byggbranschen är en av de mest olycksdrabbade branscherna i Sverige. Som en av Sveriges största byggherrar kan och vill vi på Akademiska Hus vara med och driva på arbetet för att ändra på det. Därför har vi satt som mål att arbeta för en olycksfri arbetsplats. Ett mål som omfattar alla som arbetar i våra fastigheter och i våra byggprojekt. Förvaltning handlar om att ta hand om fastigheter som redan står där. Allting från att åtgärda fel som uppstår i byggnader till att se till att de underhålls för att bibehålla skick och status över tid. Dels har vi på driftsidan i våra apparatrum, där kan det förekomma risker och de jobbar vi aktivt med varje år med att kartlägga vilka risker som kan uppstå och eliminera de riskerna så långt görligt. Sen har vi risker i samband med byggprojekt och underhållsprojekt. Och där är det ju ofta våra entreprenörer som utsätts för den risken. En av de stora utmaningarna är egentligen när vi projektleder ett objekt så är det ju att kunna hålla fokusen på arbetsmiljön varje dag, vid varje tillfälle. På det projektet vi är nu så är det uppemot 200 man som är ute och jobbar. Och att varje dag kunna ha fullständig fokus hos alla, det är jättesvårt. Men vi måste ju jobba för att kunna minska och få det så säkert som möjligt för allihopa. Det är ju det som det går ut på. Akademiska Hus arbetar för en säkrare arbetsplats på flera plan skulle jag vilja säga. Dels har vi antagit ett mål om en olycksfri arbetsplats, tagit i ledningen. Det är en väldigt bra ingångspunkt i det här arbetet. Sedan är vi på väg i en resa i bolaget, ett förändringsarbete helt enkelt, med att utveckla oss i vår roll som byggherrar. Det handlar mycket om att stärka upp vår organisation, våra projektledare och folket i vår förvaltning i rollen som beställare, byggherre. Akademiska Hus ska ta ett ansvar som stor aktör, som stor beställare och som statligt bolag. Så finns det en förväntan att vi kliver fram i de frågor där vi kan ha en påverkan. Det är ju vi som sätter ramarna för våra projekt och ser till att få en god förståelse för de här frågorna med bra kravställning och bra implementering av de krav vi har i våra projekt. Grunden för de här frågorna är att se till att skapa en förståelse hos den enskilda medarbetarna för varför de här frågorna är viktiga. Och det kan vi skapa genom aktiv dialog och utbildning. I de samtal jag har med kollegor i branschen så ser jag att frågorna ligger väldigt högt i agendan, framförallt inom ledningen i företagen. Och här har vi ett stort ansvar att försöka implementera, få ner det här till den enskilda medarbetaren. Det är ju extremt viktigt att fokusera på arbetsmiljön på grund av att det handlar ju faktiskt om liv. Någonstans finns det ju massor med barn där ute som har en pappa eller en mamma som jobbar på en byggarbetsplats och de vill ju gärna att de ska komma hem varje dag. Så att jag tycker det är en självklarhet. Det är ju det handlar om först och främst. Det är det viktigaste.